Emil, det rullar. Åh herregud, hallå gänget, du tog mig på bar gärning. Daniel, ja? Vilken är din favoritkaka? Det är... Batterine! Kommer du ihåg vad mormor alltid sa till mig när jag var liten? Jag har all kaka med mig. Nej, nej, ja det är sånt också, hon sa: Daniel, du är ett kakmonster. Ska vi inte göra en jätteballerina? Jo, det är det vi ska, jag har ju förberett allting. Jag har faktiskt redan satt in första i ugnen här som ni såg. Om man tittar då på en sån här, ja, hur den ser ut. Brun botten, vit topp, kladdig och gött i mitten. Ändå gött. Vi ska baka en jättestor ballerinakaka. Så vi har köpt sån här mix faktiskt, för vi orkar inte blanda allting. Chokladkaka, bottenplattan, sockerkaka, toppenbiten. Och nu ska vi baka ut dem då. Gött! Och jag tror kanske att bottenplattan är klar. Emil! Åh, herregud! Nu ser ju den uppmärksamma tittaren att det här är ju en fyrkantig. Ja, och det är ju i fel form. Men jag tänkte att vi tar en tallrik. Har vi lite större tallrikar? Ja, det har vi. Åh, herregud, nu är det sista varvet! Ballerine, ballerine! Ballerur med ballerina! Ballerin och ballerur. Hur äter du din ballerina? Faktum är att jag brukar bryta av den här. Oftast är den, blir den hel. Ja. Sen tar jag den och så skrapar jag så här. Nej! Va? Ge mig! Jag däremot, jag äter den på rätt sätt. Den lossnar här så. Ja. Och sen trycker jag ner den så. Sen slänger jag dem. Du måste vara jätteförsiktig. Vad är det? Vi kanske måste hjälpas åt. Nej, vad är det som händer? Det är bara mina händer. Jag sitter jättehårt här. Mm. Vad kallar du det här movet som du ska göra nu? Nej Daniel, inte den! Det var så att mamma sa när jag gjorde den. Åh! Mm. De här smularna ger vi till husmusen. Bra jobbat! Nästa kaka. Toppenbiten är klar! Bottenplattan, toppenbiten. Vi måste blanda den här Nutella-grädden under tiden. Och till det använder vi Nutella och grädde. Vad är detta? Vad är det här? Au! Så här har man aldrig fått göra med en burk Nutella. Äta mycket! Vi har mer Nutella om det blir fel. Oj, oj, oj! Det ser faktiskt väldigt gott ut. Fast det måste vara mer stadgat. Det är exakt samma färg. Ingen kan skiljat. Allt är perfekt här! Emil. Hej! Nu skär jag! Mm. Var du försiktig med kanterna här runt omkring. De kan vi ge till Axelpalm sen så får han någonting att fika på. Eller? Ja! Ah! Läckert! Lite till. Så? Ja, lite till tror jag. Vi har rispat så vilt att ingen vet hur man ska göra det. Gör nu så att det ser runt och snyggt ut som den riktiga kakan. Och låt den inte vara för tjock, för då tror jag också att den kommer bara pluffa ut när vi, ja, lägger på toppen. Nu väljer vi bestickkorgen. Då lägger vi den i mitten och mäter ut. Vad det? Perfekt. En liten plätt. Det ser faktiskt ut som en läcker liten plätt. Nu ska vi alltså lyfta den här. Det är mycket, mycket mer instabil nu när vi inte har någon. Höja mäntan! Elegant! Kolla va! Kolla vilken ballerina! Mm, jo det är allt samma. Nu har vi ju klart den stora kakan, men vi har ju fortfarande grejer kvar. Jag tänkte att det är kul att prova lite nytt. Jag tänkte att man bara tar ut en bit. Gör lite smalare va? För så tjock är det inte. Men alldeles för tjocka. Jag måste ha en till kniv, men vi klipper tills det är klart. Sådär! Snyggt jobbat! Den här är ju ärligt talat ganska lik. Det är exakt samma storlek. Samma storlek. Nu lägger vi in den här också i kylen så att den sätter sig ordentligt. Kolla vad tjusig! Aj! Så här blev det alltså. Vad vi gjorde sen i pausen när ni tittade bort var att vi la ut de här som man får. En liten ballerina har ju liksom en räfflad ovansida. Nu äter vi. Nu tar vi varsin tallrik här. Den här gjorde Emil. Mm. Är en snygg liten minikaka. Sen fick jag lite feeling. Jag gjorde också en helt i pepparkaka. Hur hade ni gjort det här? Det här är lite läbbigt. Vill man ta en sån eller? Nej, det får man ju göra. Åh, den är kladdig! Oj, ja, nej! Jag ramlar! Skör upp en liten vatten ner då. Aldrig tagit så mycket ballerina för en gång. Badam. Det här är lite coolt. Skör jag till. Så. Du är gift om den hamnar rätt. Mm. Nej, den välte. Oj! Ah! På gafflan! Smaklig måltid, gänget. Jag tror man ska börja så man får både vitt och kladd och brunt. Jag tänkte göra så här faktiskt. 1, 2, 3. Mm. Det är mycket bra. Det här var faktiskt inte dåligt. Det här var nog det bästa vi har bakat den här julkalendern. Jag tror, ja, det kan ha varit.
Ska man göra det här hemma så kommer jag ta riktig baka riktig pepparkaksmet, riktig sockerkaksmet och riktig kladdkaka. Jag tror kladdkakan har varit ännu godare. Ja, det känns. Hur som helst smakar det väldigt bra. Ja, sådär bra faktiskt tycker jag. Jag tycker inte det var helt klockrent. Jag gillar ballerina betydligt bättre. Ska vi prova en vanlig traditionell ballerina också? Oj, förlåt mig. Nu! Den hembakta jätteballerinan får... Av fem alltså? Nej, nu kommer jag på siffran här. Den får 6 av 10 ballerinor. Fördel med den lilla. Krispigare. Mindre, lättare att äta. Godare, mer genomtänkt än det här. Men den är snäppet bättre. Men vår är också riktigt bra. Den vanliga ballerinan får 10 av 10 ballerinor. Och den hembakade ballerinan får då 7 av 10 ballerinor. Så här, nu får du pepparkakskakan. Ska jag prova den? Jag får lilla ballerinan. Så säger vi god jul! Oj, vad hård den var. Nej. Nej.